Ja, gammarran. Veiro. Veiron i åttan. Gammarran. Ja, vi är på turné. Igår är det föreläsning. Ja, vad tycker du? Jag tyckte det var hur bra som helst. Fantastiskt, tycker jag. Det enda ett som otroligt var... arrangemang. Ja, det enda som var bättre än själva föreläsningen, det var arrangemanget. Ja, så kan vi säga. Nej, men det var ett stort tack till alla som kom, alla som arrangerade. Precis. Det... Fantastiskt. En spontan applåd. Absolut. Sådär. Mm. Ja, det händer ju lite grejer. Det händer lite grejer samtidigt som egentligen fan att det händer någonting. För det blir ju bara snävare och snävare cirklar på samma sakerna. Men... Ja, samtidigt så är det ju mycket, mycket. Det är som att peta en pinne i myrstacken. Ja, igår petade vi många pinnar i myrstacken. Gör du det? Kan man säga. Mm. Ja, det blev populärt i alla fall och det var ett fantastiskt arrangemang. Och idag är det en onsdag mitt i veckan, en piglördag. Och ja, vad ska vi säga? På onsdagar brukar det mellan varven i alla fall bli ett onsdagsmys. Lite så, ja. Vi kan skulle ta datumet också. Det kan vi göra. För ovanligt skull kan vi säga att det är den 16/3. 2022 alltså. Ja. Och allihop som tittar och lyssnar på detta ska ha ett stort tack. Inte bara de som precis. Står på föreläsningar. Nej, ni ska ha ett stort tack för vad ni gör i det här. Det är det som är själva folkbildningsprojektet. Ni utgör den förändring som vi vill se tillsammans i samhället. Och det är på god väg alltså. Det är historiens genom tidernas största folkbildningsprojekt. Ni ska ha ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ett stort tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och jag vet inte, vi behöver inte börja så långt bak som vi gjorde igår kanske, eller så ingående. Vi kan ju hålla oss lite sådär snävcirkulärt som man kanske skulle uttrycka saken egentligen. Lite mer än nutiden. Ja, men precis alltså. Det är ju mycket det här med Ukraina som rinner in i Sverige. Ukraina. Det måste man ju säga. Och man vill ju snacka om det här med neutralitet, det är en fin grej och vi glömmer ju inte San Marino i de sammanhangen och Wienkongressen 1815 eller 1415 där. Fantastiskt det här alltså. Var det nutid det tyckte du? 1815? Ja, vi är inte på vikingatiden så det är rätt så nu i alla fall. Fair enough. Eller? Ja, nej, men så är det, men det är ju också som så med allt det som är nu, jag menar, det har ju kopplingar bakåt så det är svårt att undvika en liten sån där ibland. Alltså, och det blir lätt en liten nya här där va, om man håller på så. Mm. Så vi ska väl hålla på att avgränsa oss lite då och prata moderna nyheter idag. Igen. Neutrala nyheter. Precis, nej, ja, precis. Neutrala nyheter, oberoende. Ja. Det kommer ett nytt förslag då i de här diskussionerna kring vad det ska bli av blågula landet Ukraina egentligen. Mm. Och man har ju sagt tidigare då också att man tycker att det kan vara lämpligt att avmilitarisera och denazifiera Ukraina. Ja, jag kan instämma i. Det kan man ju sympatisera med faktiskt, det är inte så svårt. Ja. Och det där är ju speciellt alltså, får man väl säga. Ukraina avfärdar det ryska förslaget med att man ska bli som Sverige och det får man väl ha en viss sympati för. Det har jag absolut sympati för. Ja, men eller hur? Ja, alltså, det har jag. Som sagt, det gäller ju att få upp befolkningen på tå nu och tänka efter lite här. Jag tror inte så många missat det här med vad det egentligen som försiggår och svenskt göranden och låtanden under historien. Det kan ju spela en viss roll kan man tänka i de här sammanhangen. Och möjligtvis kan ju den här figuren Zelensky känna till det där och för opinionsbildningsmässiga skäl då säga att det där vill jag inte veta av. Alltså det där är ju ett gangstergäng som beväpnar miliser, för det måste han ju rimligtvis visa. Det är ju alltså inte reguljära förband som lallar runt nere i Ukraina, utan det är någon form av miliser, alltså någon form av legoknäkteri som hoppar runt där nere. Och de verkar ju ha en jävla tjurig tillvaro nu. Alltså. Det verkar lite småsigt för dem. Många av dem verkar uppleva sig lite smålurade på plats. Ja, kan man tänka sig att vad var Vladimir Putin sa i Syrien, tror jag nämnde något om de här. Var det med, de var ju bara medelmåttiga terrorister. Ja, det var moderata. De moderata terrorister. De skulle ju liksom
kvarstanna på platsen, som han uttryckte det så här. Och jag vet inte vad den här ramsan kan dyra av med saken att göra egentligen, vad han gör där. Men på något en, vis... En sak han faktiskt gör där är tydligen hjälper till med de här humanitära hjälpsändningarna med mediciner och mat och grejer. Och sånt. Ja, det gör han på dagarna. Ja. Vad gör han på nätterna då? Ja, på nätterna så... Går de på jakt? Ja, det verkar så. Ja, på nätterna närmar de sig. Ja, men precis. Alltså. Ryssland kan ju naturligtvis inte av artighetsskäl påpeka då att Sverige är en jävla gangsternation. Va? Ungefär som mamma Gaddafi sa om Schweiz. Och sa liksom att det där är inget land, det är en gangsterliga och ingenting annat. Mm. De här neutrala verkar ha haft en speciell roll ändå. Alltså. Ja, det får man lov att säga faktiskt. Ja. Ja, ja. Och det är ju än idag fascinerande då, de 1815. Hur fan kommer det sig att alla andra är med på att de ni två får neutrala? Ja, San Marino också då. Ja, jag kommer det där sen. Ja. Det var konstigt alltså. Stormaktstiden gick igen. Kort tänkt av då. Ja. Ukrainska regeringen avfärdade det ryska förslaget att anta neutral status likt en Österrike eller Sverige, skriver AFP. Ukraina vill att förhandlingarna istället ska fokusera på säkerhetsgarantier. Enligt Kreml skulle Sverige eller Österrike, som båda är militärt alliansfria, kunna stå modell för Ukrainas framtida säkerhetspolitiska status. Det är ett alternativ som diskuteras nu och skulle kunna betraktas som en kompromiss, säger talespersonen för Kreml och Dmitrij Peskov. Och Ryssland har även tidigare påpekat på den svenska linjen som ett föredöme och definierat den som neutralitetspolitik. Det är som sagt artighetsskäl. Det är ja, inte så... Vi kan inte klaga på ryssarnas artighet. Nej, precis. Alltså, det är ju rätt återhållsamt formulerat, fyfsad skulle jag säga. Fyfsad jävla återhållsamt, ja. Och det får man väl ta med... Och vi har nog en liten tanke om att det kan komma, den tonen kan komma att ändras över tid. Ja, men för att göra det här lite bättre då, va? Så påminner vi oss, ja, då kommer Magdalena in i bilden då som en tappra lejoninna hon är. Alltså. Ja. Undrar vad fan är det svenska lejon för? Ja. Var det gott om lejon här då? Ja. I Göteborgstrakten? Framförallt i Göteborg. Nere vid Fiskekyrkan, tror jag. Ja, Vallgraven är höll om det. Ja. De svenska lejonen. Ja, men precis. Alltså, lejonet från Norden alltså. Ja. Och Bagge till får ondulera. Ja, Ryssland har i alla fall sagt till då att de är inte så där jävla roade av det här med att man beväpnar miliser. Alltså de länder som ska då, eller som har då beväpnat de här miliserna kommer att få så att säga en räkning för det i en eller annan form. De kommer få ansvara för sina handlingar, så är det. Ja, men lite så. Ja. Och ja, det är ju märkligt då, för statsminister Magdalena Andersson har efter man har beväpnat de här faktiskt nu sagt då att hon utesluter inte ytterligare vapenleveranser. Det är ju fan lite speciellt, ja, alltså, för att och liksom göra det här lite sämre. Jag vet inte, hon kanske var rädd att svenska folket missade den första liksom sändningen. Så det skulle bli tydligt alltså. Det ska tydliggöras. Demokrati bygger på en upplyst och medveten befolkning. Så. Statsministern, hon utesluter inte ytterligare vapen till Ukraina. Och regeringen har nu fått svar från Försvarsmakten om vad som mer kan tänkas skickas till Ukrainas militär. Och sen här invasionen började har Ukraina vänt sig till bland annat Sverige och vädjat om hjälp i form av olika krigsmateriel. Det är nästan som att det är upplagt för att det ska bli stökigt här, va? Ja, nästan. Nästan, ja, precis. Ja, ett historiskt beslut fick Ukraina... Efter ett historiskt beslut fick Ukraina 5 000 pansarskott och 5 000 hjälmar, 5 000 kroppsskydd och 135 000 fältransoner av Sverige. Något som SVT tidigare kunnat berätta om bara till dels tillgodosett Ukrainas önskemål. Och de vill ju ha flygplan också, men det har inte sagt något om. Nej, de har inte gjort det. Nej, det kommer. Det är ju så. Men Försvarsmakten har av försvarsminister Peter Hultqvist fått i uppdrag att se över vad Sverige kan bidra med ytterligare, och Försvarsmakten bekräftar nu att man skickade sån lista till Försvarsdepartementet. Varför inte skicka ner hela skiten dit på en gång? Ja, alltså vi använder inte vårt försvar ändå. Om vi ändå ska ett föredöme så kan vi väl lika bara skicka ner hela skiten, det kan vi göra. Problemet är ju när man är neutral så ser det ju lite dumt ut. Ja, det ser ju inte så dumt ut att göra som man har gjort heller. Det ser inte neutralt ut. Nej, men det gör det inte. Jag hör det fan inte. Ja, och man väntar nu det här beslutet då
svaret inskickat till regeringen och vi inte inväntar nu deras beslut, skriver Therese Fagerstedt på, eller presssekreterare på Försvarsmakten i ett sms. Enligt uppgift i SvD fick regeringen en ny lista med önskemål från Ukraina i början av mars. På listan ska återigen pansar, eller PV-roboten då, Robot 57, som tagits fram av Saab och ett brittiskt företag finnas. Likaså luftvärnsroboten 70-90 då. Samt olika stridsvagnsminor, bland annat. Var inte det där som hon, prinsessan Diana, var så förtjust i? Minor överhuvudtaget. Ja, så var det truppminor, tror jag också. Var så här. På en pressträff tidigare idag sa statsminister Andersson då att det kan bli aktuellt med fler leveranser. Jag utesluter inte ytterligare vapenstöd från Sverige, säger hon då. Jag vet inte om Kreml kommer jubla. Jag vet att de inte kommer att göra det. Men det vet jag också. På ett sätt så gör de det efter de är mycket mer... väl medvetna. Det ska gå den här vägen. Så det är liksom inte jättemycket. Men man kan väl säga så här, det finns ingen större anledning för den svenska befolkningen att jubla över det här. Nej, men det kan man ju säga. Det är helt säkert. Det är alldeles säkert. Ja, det ekonomiska kriget kan spela Kina i händerna. Nej, men det var ju konstigt. Är det här planerat det på något vis? Alltså? På onsdag väntas Ryssland ta de första stegen mot en statsbankrutt. Det är första gången sedan ryska revolutionen 1917 som landet inte betalar räntor på sina utlandsskulder. Och undrar i vän av ordning, nej, och? Ja. Och? Vad ska de göra? Skicka kronokaller. Ja, svenska kronokaller. Ja, det roliga är ju också att det finns inga internationella regler direkt för att hantera när länder går i konkurs tydligen. Nej, och det beror på att statsobligationer är vad de är. Ja, det är mest kärnan i det valutafinansiella systemet. De kan inte gå i konkurs. Ja. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Alltså. Men den ekonomiska krigföringen mot Ryssland riskerar också att slå tillbaka, inte minst mot USA. Va? Ja, inte bara det. Ryssland förbjöd ju någonting, va? Men det kommer vi tillbaka till. Några personer där. Men det kan vi ta sen då. Kommer. Ja, precis. Men det var ju ganska specifikt. Ja, men det var en specifik lista sådär kanske. Ja. Det, på onsdagen då ska Ryssland betala räntor på sammanlagt 117 miljoner dollar, det är så 1,1 miljarder spänn alltså. Och det har inte de råd med alltså. Ryska staten har sagt att pengarna kommer, men i form av ryska rubel istället för dollar. Mm. Ja, de är avstängda från dollar så det går ju inte. Nej. Nej, precis. Snacka om att binda ris och sänga ryggor och minna åt Ryssland. Nej, precis. Precis alltså. Men de tänkte inte på det kanske när de drog igång alla sina sanktioner och sånt. Att... Ja, det skulle klassas som att Ryssland ställer in betalningarna enligt kreditvärdningsinstitut Fitch. Ryssland har då 30 dagar på sig att betala, annars går landet officiellt i konkurs. Och då utser svenskarna en konkursförvaltare, antar jag. Så blir det. Så blir det, ja. Fan, det var bra det här. Ja, eller ja, men det är bra. Ryska staten har cirka 380 miljarder kronor i skulder i utländsk valuta, framförallt i dollar då. Cirka hälften har lånats av investerare utanför Ryssland. Senaste gången landet inte betalade sina utlandsskulder var efter den ryska revolutionen som Sverige med och ställde till, alltså 1917. 98 ställde Ryssland in betalningar, men den gången bara på skuldsedlar i rubel. Ja, förutom den tyska... Ryska statens skulder även företag som Gazprom och banker utlandslån på totalt sett 105 miljarder dollar enligt nyhetsbyrån Bloomberg. Det är ju liksom inga jättesummor direkt eller det här handlar om. Det är det som är små blivväxelpengar. Ja, men vad fan liksom. Ja. Jaha, skulle även dessa strunta i att betala skulle den ryska kollapsen bli en av de största någonsin. Slaget bara av när Grekland inte betalar sina långivare fullt ut i samband med eurokrisen. Även om den gången officiellt inte kallades för en bankrutt utan för en omstrukturering. Viktigt. Vad fan också. Jävla konstigt alltså. Ja, det är märkligt hur fan ekonomi kommer att handla. Ja, det där är lite skumt alltså. Hade de verkligen koll under hela kommunisttiden på sin centralbank? Var det de? Det hade de, ja. Oj. Ja, men då... Mer koll än så kan man. Ja, precis. Det var en jävla hård kommunistisk diktatur. Alltså. Det kan du tro. Som Kina. Och Rysslands problem är alltså inte avsaknad av pengar. Den ryska statsskulden är låg i förhållande till BNP, bara 20%. Och före invasionen i Ukraina ansågs landet vara mycket kreditvärdigt tack vare sina stora inkomster från exporten av olja och gas. Landet har också en stor valutareserv på över 630 miljarder dollar eller 6 000 miljarder kronor då. Men
Ja, vad ska man säga? Men sanktionerna från EU och USA har gjort att hälften av de här medlen är frysta alltså. Det senare var en unik åtgärd och kan ha lett till ett paradigmskifte i världsekonomin. Det menar analytiken Zoltan Pozsar på banken Credit Suisse. Det är den där banken ju. Mm. Fantastiskt. Som spelade nyckelroll under finanskrisen 2008 då han arbetade på den amerikanska centralbanken Fed då, och var en av dem som såg sårbarheterna i det finansiella systemet. Det här med att det är skuldmättat och vad det beror på, det skiter han i. Och jag skiter alla andra också i här. Utom de som bekämpar den djupa staten som de spelar det här för optikens skull. Alltså i ett folkbildningssyfte alltså. Ja, precis. Jag kanske inte säger något om det, men tro mig, de har hänsyn till den i sitt agerande. Ja. Den ryska banken 1998 utlöste en global finansiell kris eftersom flera utländska fonder spekulerat i ryska statspapper med lånade pengar. Denna gång väntas spridningseffekterna bli mindre, men Zoltan Pozsar till de som anser att det finns anledning till viss oro. Att ett lands tillgångar i dollar och euro kan bli obrukbara över en natt skickar en illavarslande signal till andra nationer, inte minst Kina, som sitter på världens största valutareserv, värd nästan 31 000 miljarder kronor, varav en stor del är alltså i dollar. Och Kina är den näst största utländska långivaren till USA. Landet befinner sig i ett slags lågintensivt ekonomiskt krig med väst, med tullar och olika former av sanktioner. Om dollartillgångar inte längre är helt säkra kommer Kina och andra länder i Asien att söka alternativ. Det hotar i sin tur dollars ställning som världens reservvaluta, alltså den Bretton Woods som jag gått igenom på föreläsningen. Ja, han är fan ett geni. Ett geni alltså. Kan det vara det som är syftet rent av alltså? Och visa att han är ett geni. Ja, det är precis. Ja, inte minst när det gäller handel med råvaror och olja då, det här med petrodollar som jag tjatat om, till Gud helvete kommer att hämta oss. Ja, eller Gud i helvete kommer att hämta oss. Ja, ett tecken kom redan på tisdagen då tidningen Wall Street Journal rapporterade att en av världens största exportörer av olja, Saudiarabien, alltså den där som inte behöver redovisa sitt innehav av amerikanska statsobligationer. Man kan säga så här, att där någonstans började träda fram en viss lucka i bokföringen skulle man kunna säga. Kan man säga? Det är ingen som vet egentligen hur mycket de har. Nej, om de inte redovisade så... Nej, då är det ju så det kan ju bli vad det blir, ja, helt enkelt. Men det är ju ingen fara, för det är ju statsobligationer och de har ju alltid värda. Ja, men exakt. Det handlar om enorma belopp. Kina köper ungefär en fjärdedel av Saudiarabiens export i dagens priser. Handlar om motsvarande då 170 miljoner dollar om dagen. Så den näst största oljeexportören till Kina är Ryssland. Även Indien överväger att använda yuan som referens vid oljeaffärer med Ryssland enligt kinesiska tidningen Global Times. Kina har länge velat stärka yuanens ställning i världen och detta skulle innebära ett genombrott. Även om dollar och euro fortfarande är helt dominerande så kan ett skifte från dollar leda till högre räntor och ännu mer inflation i väst. Skriver då, eller varnar hon här Zoltan Pozsar, och därför kan man konstatera att han är en riktig idiot alltså. Eller hyfsad jävla stacklar. Ja, men precis alltså. Ja, ja. Kina är en av Rysslands få kvarvarande allierade då, i världen då, bortsett från Iran, Saudiarabien och Indien. Och så Kina då naturligtvis, och en skock vi kan, andra länder. Vi kan säga så här, det räcker väl i stort sett för att de har två stycken som på deras sida, så här, Indien och Kina. Det är en fjärdedel av jordens befolkning. Ja, men så. Ja. Ja, ja. Men ja... En sa ju, om de nu har problem här, så kan ryssarna betala sina skulder och så, vad fan, då rekommenderar jag att slå en signal till ABB och fråga hur man bär sig åt när man får in pallar med kontanter, ja, men så, i land liksom, så kan du pynta med det. Ja, men lite för de verkar ju ha gott om det. Pengarna var inte problemet så, utan det var ju förmedlingen här som jag förstår det då. Ja, det kan man ju tycka faktiskt. Det är fantastiskt alltså. Det är, ja, man blir nästan matt. Det är som det är liksom. Ja, man vaknar pigg och nyter på morgonen och sen går man ut och kollar på alla dumheterna i nyhet, så blir man helt jävla matt alltså. Ja. Ryssland hoppas i alla fall på den här kompromissen med en neutral status likt Sverige, och som sagt det, man ska vara försiktig med vad man önskar så här i Sverige nu, tror jag. Det verkar jättekonstigt. Så är det ju. Jaha. Och det där var ju liksom någonting som tog mycket space i dagens nyhetsrapportering, i alla fall, kan man säga. Och läckta dokument ger ny information om att Pentagon-programmet
biolaboratorier i Ukraina då, enligt interna dokument. Ja, så att säga, då fick så Pentagons entreprenörer full tillgång till alla ukrainska biolaboratorier, medan oberoende experter nekades ens ett besök. Alltså. Ja, det blir och det här bättre är ju bättre. Bara bättre och bättre, ja, naturligtvis. Det är ju en cirkus utan dess like. Ja. Och ja, förra veckan bekräftades det här av Victoria Nolan, det kommer vi ihåg. Och ja, hur kan det här bli egentligen? Har de hållit på att mippla med covid också, visar det sig förjävligt? Ja, det, alltså. Det är laboratorium som heter China. Ja, vilka jävla skojare alltså. Vilka jävla banditer. Ja, precis. Och jag tror att det ja, som sagt, tillgängligt för Pentagon-entreprenörer men inte för oberoende experter för granskning. Nej, men det kan man förstå, de är oberoende. Det låter ju svenskt ändå, men fan, ja, är inte så. Ja, de företräder ju inga enskilda intressen. Det är ju det som är själva poängen, ja, i det här. Så är det ju. Så, det får man ju fan komma ihåg alltså. Ja, nej, det som sagt, för det är så, ja, det där alltså. Och, ja, vi har inte hört det sista om de jävla labben. Det kommer komma mera. Och det kommer också komma dokument och grejer som inte ens svenska politiker kan förneka. Ja, nej, det är klart det, att det är. Så är det. Det kommer att bli järnhårt alltså. Och det fanns ju någon sån där spilt Kina, eller China då, som Donald Trump sa. Mm. Vad menar han med det egentligen? Att det kom från det? Det är konstigt. Ja, det där får man fundera på mycket alltså. Mm. Ja, och dollarns roll i världsekonomin, den är ju från Bretton Woods ursprungligen när den bestämde sig för världshandelsvaluta, och sen när man frångick sista guldkopplingen 1971 med Nixon och stängde guldfönstret, brukar man uttrycka det som då. Och sen har det där expanderat hur mycket som helst alltså. Mm. Ja, det blir riktigt luftslott det där. Det minsta man kan säga. Ja. Faktiskt. Jaha. Och storbankerna backade efter granskningen borde agera tidigare, säger man. Det här är ju jättekonstigt. Vad är det här för någonting? Pallar de inte att man tittar på vad de håller på med? Men så. Storbankerna backade efter granskningen borde agera tidigare. Löften om att sälja ryska fonder är jätteviktigt. Svenska storbanker och pensionsfonder investerar i ryska bolag belagda med sanktioner och ryska statsobligationer. Jaha. Hur blir det? Då får de inte tillbaka de här. Det kan ju bli lite tjurigt att få det, ja. Mm. Blir det liksom problem med pensionssystemet här nu? Ja, och det var det ju innan. Och nu har i princip alla de här sagt att man kommer att lämna Ryssland, ja, då, säger man. Och det här är ju jättekonstigt alltså, för ja, vad ska man säga? Det, någonstans så blir inte det svårt att lämna det där nu då? Man kan ju tycka att alltså, allt det här sanktionerandet nu som tydligen har gjort skapat de här problemen för bankerna och så, var det ingen som räknade ut det i förväg liksom, att det skulle bli så här när de gjorde så, eller? Ja, jag vet inte. Att sälja innehaven kan ta tid. De måste vara börsen har hållit stängt i 2 veckor och inte gett besked om när man kan återtänka sig öppna. Dessutom har landet meddelat att utländska investerare stoppas från att sälja sina tillgångar. Mm. Jaha. Ja, men det var ju konstigt. Jätte. Det är väldigt märkligt alltså. Mm. Hur, om de inte kan sälja dem, liksom, hur ska de komma därifrån då? Ja, det enda sättet är väl helt enkelt att inte längre äga det då. Ja, man får ge upp det där helt enkelt. Ja, jag vet inte. Vi kan inte sälja något ryskt innehav, säger Carnegie, överhuvudtaget. Och det kan ingen annan heller, vad de än säger. Vi tittar på olika alternativ för att på bästa sätt skydda det som finns kvar av spararnas pengar. Av det, skydda det som finns kvar. Vad konstigt, det blir för västvärlden det här. Men det verkar jättekonstigt. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, det enda vi kan hoppas på det är att det är ännu värre för ryssarna då. Men på något sätt så känns det inte som det är det. Nej, faktiskt. Det är den här Erik Amkoff som tycker det här, som är kommunikationschef på Carnegie. Han tycker det här är liksom ingenting att snacka om. Det är kört liksom. Mm. Ja, det säger jag. Börsen är stängd just nu. Vi vet inte när den öppnar eller i vilken form. Eller inte heller vet vi om några pengar kan flyttas ut från Ryssland. Så frågorna nu är både komplexa och i viss mån spekulativa. Vi kommer att agera för våra kunders bästa naturligtvis. Inte för vårt eget. Då lägger han till. Jag gör han inte alls det. Ja, bästa gällande fonden och dess innehav, säger Jessica Scott på East Capital. Mm. Och ja, det var väl så där kanske, eller?
Eller missuppfattar jag det här på något vis? Det var ju inte så där för Putin, det var det ju inte. Vilken tur han verkar ha. Ja, han verkar ju ha det liksom. Mm. Men ja. Nej, det ser ju jävla krångligt och korkat ut för... Det gör inte för det. För våran del, och med våran menar jag liksom västvärlden och vad det... Ja. Det ser inte alls ut och... Nej, det ser ju dåligt ut. Ja, det ser korkat ut alltså. Ja. Och Zelensky, han mal på liksom. Ja, nu varnar han Andersson och övriga ledare också. Ja, det är alla måltal. För Ryssland. Ja. Mm. Och han har ju rätt på ett sätt. Men det är inte bara Ryssland vi är måltavlor för. Nej. Vi är måltavlor faktiskt från alla. Ja, så är det också. Ja. Så, speciellt det här jävla... Vilken trist grej egentligen. Det är ju lite som det är alltså. Men samtidigt, ja, fan, jag gillar utmaningar. Ja. Och med den här övertydligheten i den mediala signaleringen, fast man säger om det är. Så det måste ju gå, när förstår folk? Jag vet inte, men när Ukraina producerar fejkfilmer på hur Paris bombas och grejer för att visa hur mycket hjälp de behöver och hur illa det är för dem. Ja, men vad fan finns det kvar att säga? Ja, ingen kan komma och dra slutsatserna, men det kanske någon annan fuskar med de här typen av vinklar också. Nej. Nej, det är ingen möjlig grej alltså egentligen. Nej, det var bara en gång hörna skit som de gjorde det här. Ja, precis. På Eiffeltornet här och så. Mm. Ja, och Nissepisse, han är i farten förstås. Med nya, fina shaman-grejer här. Han är stradera vidare. Nu får vi tänka om. Höjningen kommer tidigare. Inflationen är hög. Ja, matpriserna stiger ju så, och då ökade inflationen. Jag noterar att de har bilder med gröna. Vi styr inte oljepriset, elpriset eller priset på vete. Ja, nej, just det. Men då kanske prishöjningen inte har med inflationen att göra då? Eller det menar han? Han styr ju priset på pengarna, eller ja. Nej, det gör han ju inte heller. Nej, det gör han inte. Men illusionen är ju sån liksom. Ja. Ja. Och det är ju det mest grundläggande. Ja. Om pengarna kostar pengar så måste det ju spegla sig i allting annat. Ja, men lite så är det. Ja, men så måste den faktiskt vara liksom. Men jag har aldrig hört han säga. Och jag noterar att de använder bilden när han har grönt hår. Det lilla hår han har på. Det gör de ja. Mm. Grönhårsgrejen kör de. Mm. Det är som den är. Det fanns ju förut en gång där. Ja, ja, vi har haft det förut. Och sist hade han ju en grön slips som stod rätt ut. Hade han. Jag vet inte. Ja. Jag vet inte, det kanske är sublima signaler till de andra att det är grönt ljus, kör på våran. Ja, jag lägger mig platt. Ja, jag vet inte faktiskt, det är ju konstigt alltså. Ja, det, ja. Den här Ivar Arpi, han var väl inblandad i den bulletinen för mig? Ja, han absolut. Ja. Nu är han i SvD helt plötsligt och skriver igen där. Och det är en fenomenal artikel alltså. Och... Ja, mycket speciell alltså. Mycket speciell går absolut. Jag ska ärligt säga att jag pallar inte läsa. Jag har läst några stycken och sen känner jag bara hur det vrisar hela kroppen. Ja, på mig. Nej, men det är ju som sagt det här med alltså. Vad man ska säga, altruism är ju liksom det är vad det är. Och man behöver inte vara någon psykologisk analysgeni för att konstatera vilket mindset som faktiskt gäller hos individen i frågan man har framför sig när man kommunicerar. Det är inte så svårt. Alltså, det är i enkla termer filosofisk materialism eller filosofisk idealism som verkar ledande. Då. Mm. Och begriper man då varför legoknäktar alltid förlorar med tiden? De tänker ju inte offra sig. Nej, och därför slåss de jävligt dåligt som förband också. De är inte där för att offra sitt liv, de är där för att tjäna pengar. Ja, och det är alltid så. Alltså. De torskar alltid. Och har man som mål att tjäna pengar, då har man nog fan tänkt sig använder hon sen också. Man tänker nog inte dö rik liksom. Det tror jag inte var tanken. Det vet du fan om inte svensken tänker sig. Det kan jag inte. Han har fickor på fracken. Ja. De kommer att lyckas också. De kommer dö rika på skuld. Ja. Som sagt, det gäller ju det där med offerviljan för det större goda. Och finns inte den, då är det kort sagt som det är helt enkelt. Det måste man också komma ihåg lite grann. Det roliga är ju också de inte vill offra. Och de inte vill offra. De är sina materiella tillgångar. Men grejen är när du väl börjar och gör det av med skit. Fan, du blir friare och friare. Det är helt säkert. Ja. Men det är inte många som tror på det innan man provar halva. Nej. Egen upplevelse är och förblir egen upplevelse. Mm, ting tar tid liksom. Mm, så är det. Så är det. Jaha, Lundinåklagaren, målet får inte fördröjas mer alltså. Ja, jag tycker inte det. Nej.
Jag vet inte. Om vi väntar dem så mycket längre finns det väl inga kvar av den där familjen. Så kan de verka god, ja. Ja, men lite så. Ja, det går ju lite segt där. Jaha. Och vad ska vi säga om det här med Åsa Nisse mer då? Det är väl inte så där höjningen kommer tidigare. Då blir det mycket lättare, för när alla höjer räntorna så blir räntekostnaden lägre. Ja, men så ungefär. Ungefär. Ja, ja, ja. Trist historia i alla fall för då Carlsberg. De blir av med verksamheten i Ryssland. Det verkar så. Den var ju inte liten. Det hade jag ingen koll på. Men den var ju så stor faktiskt. Ja. Det stod, för helåret 2021 så stod Ryssland och Ukraina för 13% av koncernens omsättning och drygt 9% av resultat. Alltså blir man av med den biten av kakan, så det känns ju. Ja, men man fick några alternativ här också då, så här. Tre olika alltså, och en ämbetsman som besökte verksamheten skriver, eller sa så här, ett alternativt ett, och det är fortsätta med verksamheten exakt som den var innan Rysslands invasion då av Ukraina i slutet av februari, då kommer ryska myndigheterna inte intervenera överhuvudtaget då. Som alternativ två så överförs då det för närvarande pausade verksamheterna i ryska händer, medan ett alternativ tre utgörs av att lägga ner all produktion och avskeda samtliga anställda. Det är och tvåan och trean är ganska så lika egentligen. Kan man väl säga. Ja, lite så där va? Oh. Ja. Mm. Det är ju som det. Och det verkar ju inte varit så smart det här med sanktioner. Visste de inte det på strategiavdelningen i Vita huset? Nej, det verkar de ha missat. Är det helt säkert? Det verkar som Biden höll i hela planeringen. Ja. Ja, men lite så. Nej, det är det, ja. Ja, men jag tycker det är rätt roligt alltså. För jag är liksom... Carlsberg är en, vad ska man säga, en rätt ohemul organisation skulle jag säga, som har... Du har haft lite med dem att göra. Vid ett flertal tillfällen har de betett sig på ett sätt som är mycket märkligt alltså. Mm. Och vem vet alltså, det kanske går igen. Kan vara så. Men grejen är också så här, jag har ju inte haft del med dem på det sättet, men jag har ju nyttjat deras produkter och... Det har ju hänt ibland då att det har fått mig att agera på ett märkligt sätt. Jaha, du menar så. Så jag tror det är Carlsbergs fel också. Ja. Så nu får de igen. Det får de ska de bara ha. Precis alltså. Ja, många svenska bolag, bland annat Hennes & Mauritz, Volvo, Sandvik, Essity, Autoliv, Ericsson och Ikea har pausat verksamhet i Ryssland efter invasionen av Ukraina. Det blir ju lite av det här alltså. Det blir ju lite av det. Det ser ut som det vankas uppstyckning på något vis av några firmer här. Kan man lugnt säga. Vad har vi sagt det någon gång tror jag? Jag vet att jag har sagt det någon gång. Här om dagen till jag för mig du sa något om. Ja, faktiskt. Ja. Jag tror jag, i något anfall där så... Ja, vad ska vi säga? Det är ju... Ja, det är speciella tider alltså. Hyfsat så. Jaha. Och elbilstestaren Tesla... Elbilstillverkaren Tesla stoppar produktionen vid fabriken i Shanghai i 2 dagar. Och något skäl till stoppet anges inte, men det kommer samtidigt som flera städer har trappat upp restriktionerna för att få kontroll på spridningen av coronaviruset. De kör väl fortfarande lite grann så. Fortfarande för att man, man vill inte ha några demonstrationer alltså. Kan vara så va? Nej, jag vet inte. Jag bara... Nej, vet jag man inte. Nej. Sådär alltså. Jaha, och vad ska vi säga? Sänkta bränslepriser ger mer pengar till Putins krigskassa. De här politikerna vi har här, alltså, är det här väldigt lyckat? Nej. Det är väldigt misslyckat. Oerhört. Frågan är om det kan bli mer misslyckat. Kan du vara mer misslyckad som människa än vara svensk politiker? Det är väl en bra fråga. Det kan man fråga. Ja, det kan man. Det kan man fan. Men med det sagt så, jo då, det finns allt konkurrens där också. Mm. Vi har media, vi har finansvärlden, vi har så vi klarar. Men det verkar svårt det här med situationen i Ukraina och vad som egentligen händer där. Det verkar alltså, verkar vara väldigt vinklade uppgifter som kommer från olika håll. Alltså. Kan det vara lugnt så här? Och det, något annat, det är inte att förvänta naturligtvis. Jag förväntar mig inte att någon av två stridande parter talar för sanning rätt upp och ner och fullt ut. Nej, men så inte. Alltså, nej. Men ja, jag godtar liksom alltid dokument och faktiska omständigheter. Sådär, va? Ja. Och som sagt var Ukraina, de
skickar ut fejkfilmer på ett attackerat Paris för att visa hur jävla svårt de har det. Du, igår... Igår, ja. Jag kommer ihåg igår. Så hade vi föreläsning. Mm. Och vi snackade ju en del om Oliver Karlsson. Mm. Tacker arbetsnamnet. Han är med lite grann på föreläsningen. Ja. Mm. Det var ju lustigt där, alltså. Det dök upp idag på Gateway Pundit, alltså. Ja, jag såg att du hade lagt till lite grann där i översättningen av artikeln. Ja, det har jag gjort, ja. Det gjorde faktiskt inte artikeln sen. Ja, jag tog det direkt från Wikipedia också, så ingen ska klaga. Mm. Det verkar ju konstigt. Lite småudda, alltså. Ja, vilken lirare. Tacke Karlsson. Tacke Karlsson var en lirare av rang, kan man väl säga. Ja. Men först är han jättekommunist här, och sen blir han kronvittnet mot kommunisterna. Ja. McCarthy och... Ja, jag vet inte. Nej, vi vet inte, men vi tror inte att dagens Tucker Carlson heter Tucker Carlson utan att veta att det har funnits en annan Tucker Carlson. Nej, men det tror vi verkligen inte, alltså. Ja. Det tror jag inte. Faktiskt. Och vad är det egentligen som är den farliga saken i det här? Jo, det är den djupa staten, det tror vi har sagt. Mm. Och så länge vi håller på och diskuterar allt annat än att det här är en planerad insats som koordineras av olika länder för att motverka den djupa staten, då är vi bara, vilse. Då är vi loss till pannkakan. Liksom. Så är det bara. Så är det nu, bara. Nu är det mycket, mycket brus i informationsförmedlingen. Så nu gäller det fan att hålla ögat på signalen. Va? Det... Ja. Och den här fruktansvärda då, vad hände när muren föll egentligen och statsbankrutt, och vad hände 17 där till 21 med narkomfin, skapandet av centralbankskommittén i Sovjetunionen? Hur hängde det här ihop egentligen? Hade man inte ens kontroll på sin egen centralbank under hela resan, alltså? Det är förjävligt, det låter ju liksom rena ljuget. Ja, men det gör det ju, alltså det låter ju som rena ljuget att Henry Ford skulle ha byggt upp Sovjetunionens industrier också. Ja. Men det var ju en svensk som uppfann löpande bandprincipen också, så det var ju bra med det. Och vad det gäller Henry Ford, så sa han att det fanns två människor han bugade för. Uh-huh. Mm. Det var den amerikanska presidenten och så var det den här svensken som mätte tid och grejer och hjälpte han att dra igång. Jag kommer inte ihåg vad han hette nu, men jag kan leta upp det om det är så. Ja. Statsbankrutt eller statskonkurs är när en stat helt eller delvis ställer in betalningen av sin statsskuld eller andra betalningar. Begreppet används oavsett om orsaken är oförmåga eller ovilja att betala. Till skillnad från att företag på obestånd, då finns det inga, inga fastställda konkursförfaranden. Alltså, så det kommer ingen konkursförvaltare. Alltså. Nej, det gör ju tydligen. Vad händer då? Vill du veta en hemlighet? Det händer ingenting. Det händer ingenting! Ja, nu hotar jag med det. Ja. Har du aldrig hotat dina barn när du vet att de inte tänker göra något? Nej, det kan du inte ha. Men det är många som gör så. Ja. Ja, man säger att men det händer ingenting. Nej, jag skulle faktiskt hota mina barn med något. Nej, men det var en dålig liknelse. Men... Ja, men ärligt talat, vad fan ska du göra? Du har ett helt land... Landet säger vi kan inte betala helt enkelt. Vad ska du göra? Invadera dem eller? Ja, det ska Åsa-Nisse de göra då. Alltså. Ja, det är väl, då kommer Åsa-Nisse med sin gröna slips flygande och ska strypa. Och sitt gröna hår liksom, eller guldtänderna. Ja. Nej, visst har de varit vi som satt det. Ja, de var lite photoshoppade. Ja, precis, jag sa det. Ja. Men om man nu säger så här, om man inte vill vara kvar i BIS regi då? Hur gör man då för att komma därifrån? Mm, det är en bra fråga. Hur många... Svaret på den, vi lever i det. Det är bara att se någon grej. Så ser du hur man gör. Ja. Det är bara att titta på det. Men alltså, när huvudändamålet med verksamheten är att hålla bankerna flytande, då får man ju förstå att det blir lite krångligt på slutet. Ja. Ja, som nu till exempel. Men om huvudändamålet ändå var handel mellan länderna, då behövs ju inte de här bankerna alltså, i den verksamhet och tappning som har bedrivits nu. Det är ju liksom bara någon form av icke-produktiv belastning. Ja, det är bara en jävla parasit i mitten liksom. Ja, exakt. Alltså. Ja, och de här lirarna som sitter och åker ner då till Ukraina. De börjar ångra sig nu. De börjar ångra sig, ja. Ja, det verkar tjurigt. Det verkar tjurigt som fan, ja. Ja, trist alltså. Och det gillar du, alltså, du hade ju någon grej där innan, du frågar ju
lite sådär, den där, ja, hur gör man opinionsbildningsmässigt, strategiskt i ett skarpt läge för att samla ihop de våldsbenägna med sämst omdöme? Ja, man får lura dem helt enkelt. Det är ju så. Det är ju det. Och när de väl kommer dit liksom, så får de då som de säger själva ett magasin med 10 skott i. Ja. Och så när de säger att jag vill åka hem så säger de, då skjuter vi det här i ryggen. Ja. Jag vet inte alltså. Nej. Och sen har man Ramzan Kadyrovs boys tassande runt där på nätterna med mörkermedel och hela skiten. Jag är inte säker på att det är så jävla trevligt. Det är nog mycket otrevligt att vara där av fel anledning nu. Ja. Det är nog riktigt jävla otrevligt faktiskt. Ja, men jag tror det. Mm. Finansinspektionen har börjat skaffa sig föreskrifter som ska på något vis förefalla i alla fall verka stävjande på det de är satta att hålla efter. Ja, det är hela tid. Det är hela hög tid nu. Ja. De har ändå funnits ett tag. Ja. Men det har inte gått så bra. Nej, de har ju inte uträttat så jävla mycket. Men ja, de har ju funnits och de har ju verkat förtroendeskapande. Ja, tre länder utgör allvarliga hot mot Sverige. Man behöver ju inte vara liksom någon större analytiker för att förstå ungefär vad det handlar om. Det är ju konstigt alltså. Och de här, var det några sanktioner där som Donald Trump snackade om för att få in grejer. Det var mot Iran, va, tror jag. Ja, Iran. Mm. Så var det något tal där också med någon bild, vad han hette. Mm. Hotbilden mot Sverige har ökat sedan den ryska invasionen av Ukraina inleddes. Det sa Anna Sjöberg, operativ chef på Säpo i SVT Morgonstudion. Hotet kommer inte bara från Ryssland utan också från Kina enligt Sjöberg. Vi pekar ut de här tre länderna som ett allvarligt hot mot Sveriges säkerhet. Det har spetsats till, säger hon. Hoten utgörs bland annat av risk för cyberangrepp, underrättelseinhämtning och försök att värva agenter. Det kan också handla om att sprida desinformation för att gynna den egna statens motiv, säger Sjöberg till P1 Morgon. Ja, vi har ju den skillnaden, och det får man förstå att säkerhetspolisen vänder sig mot den typen av verksamhet, för här har ju aldrig någonsin någonting syftat till någonting annat än investorsfärens väl och ve. Alltså det är ju en viss skillnad. Det ska man ju ha en rätt i. Alltså. Ja, och då kanske hon är sur på det. Men normalt sett så skulle man kunna tänka sig då att man, om det var ett vanligt land så där, då skulle man ju tycka att det var lite konstigt. Alltså. Mm. Kanske. Mm. Säpo, ja, det är som det är liksom ett allvarligt hot mot Sverige. Jag vet inte om någon har skrivit ut sig ur rullorna ännu, eller? Nej, men alltså, det är ju som Hassan Hermansson som har delat här om det här liksom, och så han skriver så här liksom att hon kan väl be Eriksson sluta muta terroristgrupper som till exempel IS, så kanske det lugnar ner sig. Ja, men till exempel. Till exempel. Mm. Och låta bli att starta upp dem där och utbilda dem och så vidare. Och är hon ändå i farten så kanske hon kunde ringt upp ABB också och sagt att de är ju fan i att sälja kärnkraftsutrustning till... Ja, men så. Ja. Ja. Men det verkar ju inte som de har gjort. Det verkar inte ha varit det första alternativet. Nej. Någon gång. Jaha, och så tar vi en indianhistoria. Vi tar dagens indian. Dagens indianare liksom. Ja, men shit alltså. Det tar fan inte slut. Ja, nej, det här är ju en följetag vi kommer få följa ett tag nu. Helvete, vi pratar om alltså. Sviftu. Nej, nu... vad heter de? Svitu. Nej, SIFU. Ja, något sånt där. Vad fan. Sundsvalls industri- och fastighetsutvecklingsbolag. Ja. Så. Ja, men alltså, shit. STIFU heter de. Ja, nej, det är... Nej. Alltså, men där finns inte något annat än korruption. Det finns inget. Det verkar inte något annat. Nej, det verkar inte så. Det finns inget annat. Det finns inget än som är... Det börjar med SCA, sägs det. Så kan det ju faktiskt vara. Ja. Ja. Det här har pågått mycket länge liksom, och tystas ner. Förmodligen mutas med antagligen pengar eller tjänster såsom jobb på huset eller ombyggnad. Sundsvall har och har under århundraden haft detta problem. SCA var väl det som startade det här, och sen kom småpåvarna med samma krav på kommun. Ingen vågar ta tag i det här där uppe då. Mm. Förgreningarna sträcker sig in i rättsväsendet. Så kan det väl inte vara. Låter konspiratoriskt alltså. Jag vistas ju en hel del där och det var ju hamnat där någon konstig anledning. Jaha. Man kunde aldrig tänka sig att det var så där. Nej, det kunde man aldrig. Jag bara
Som tax framför gryt, som någon sa. Det var Carl Gerhard som sa det. Ja. Igen alltså. Mm. Han sa mycket bra. Det gjorde han igen. Du, nu får du ta Nancy Pansy här. Alltså. Nej, måste jag det. Jag tittar på den. Det är ett litet klipp. Jag tittar på också. Ja, det är ett litet klipp här på ett par minuter. Liksom, och det är... Jag tycker fan synd om henne. Alltså. Det där är ju bara förvirrat. Mm. Det är bara helt förvirrat. Alltså. Det ser inte friskt ut. Nej, och dessutom har de blivit sanktionerade av Ryssland. Ja, just det. Så familjens förmögenhet som de har i Ryssland då naturligtvis, för att gömma undan för amerikanska skattemyndigheter och så vidare. Mm. Ja, hur är det med den nu då? Får hon tillbaka den, tror du? Kanske därför hon är lite stirrig. Ska hon begära återvinning på de här prylarna? Hon får väl skicka IRS på dem. Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Men eftersom hon har gömt dem i Ryssland, är det så smart det? Ja, jag tror hon som har gjort det. Jag tror det är hennes man. Ja, det tror jag också. Faktiskt. Paul Pelosi. Paul, ja. Ja. Jaha, och Donald J. Trump, han tycker en massa saker förstås. Och, ja, här citerar han ju då ett utdrag från New York Post. Ja, en reporter där då. Ja. Och han tar det, och det är alltså med tummen upp då från Trump, liksom. Det handlar om valfusket. Och den här journalisten då, Reg Cornelia. Mhm. Aha. Ja. Nej, nu ska vi se, nej, det står fel. Han skriver så här, lille Trump: "A wonderful statement made by Reg Cornelia, a reader of Michael Goodwin in the Great New York Post." Så, ja, så. Men hur som helst, det handlar om valfusket, och liksom den här Reg då bara kan räkna upp 10 sätt liksom, och utan teknisk och, ja, precis, bara rakt av så, ja, här bara rakt av, och sen har du all teknisk bevisning, skit. Och som jag sagt från början, och det här är ju gjort på alla upptänkliga sätt naturligtvis, och några till ja. Som man inte klarar av att se sådär. Mm. Och ja, det är ju som det är med den saken naturligtvis. Och sen har vi då den lilla sanktionslistan från Ryssland här. Ja. Ja, precis alltså. Och vi valde för 7 timmar sedan då att uttrycka det så här. Det är väl aldrig på så vis att Ryssland vet var olika individer har haft sina fingrar, och nu på ett optiskt symmetriskt vis meddelar respons om att man nu kan agera i saken. Jo, det är så, exakt så är det alltså. Inte på något som helst annat jävla vis. Ryssland har alltså infört sanktioner mot 13 amerikanska tjänstemän och högt uppsatt personal. Och på den här svarta listan då, ja, ni fattar ju liksom. Där finns ingen mindre än den amerikanske residenten Joe Underlivsporslinet Biden, utrikesminister Anthony Blinken, Pentagonchefen Lloyd Austin, ordförande i USAs väpnade styrkor, stabschef Mark Milley, USA-presidentens assistent för nationell säkerhet Jake Sullivan, och han sitter ju inte exakt i skiten, bara lite grann den. Ja, chefen för CIA William Burns, Vita husets pressekreterare Jennifer Saki, USAs vicepresident för nationell säkerhet Dalip Singh, direktören för internationella utvecklingsbyrån Samantha Powers, sonen till USAs president Hunter, underlivsporslinet Biden alltså, för detta presidentkandidaten Hillary Clinton och första biträdande finansministern Adevel Adeyemo, ordförande i styrelsen för export och import bank Reta Joe Lewis. Vad ska vi säga egentligen om det här? Det var väl ganska... Då börjar man undra så här, om de nu redovisar de här tillgångarna, eller rättare sagt, om Putin har, eller Kreml har, tillgång till de här uppgifterna, är det helt säkert att de här finns deklarerade i alla deras deklarationer? Det är helt säkert att de inte är det. Ja. Annars skulle de inte vara på den här listan, tror jag. Det är väl så. Det fanns ju ingen stöd mitt så. Nej. Så man kan ju säga att han lägger upp en smash där helt enkelt, ja, för amerikanska skattemyndigheten. Ja, ja, ja. De måste ju rimligtvis undra, när de ser den här listan, då måste ju de undra, vad fan beror det på? Och det kan ju inte ta, för den där lilla, det är ju en liten myndighet, jag hörde inte så många anställda där. Jo, jag hörde det. Okej, okay, ja. Det var som skattekontoret i Säffle. Okej. Okay. Ja. Oj. Ja.
Ja, det kan i alla fall, med den personaltätheten ska man säga så här. Det borde ju inte vara en oöverstiglig uppgift att på en eftermiddag eller så ta sig en liten snabbtitt på det där. Om har de verkligen några tillgångar där alltså på det viset. Ja, och har de inte det, då blir det en oerhört intressant fråga om de inte enligt sin egen deklaration inte har det där. Då undrar man ju vad det beror på. Ja, visst det är. Ja, eller? Ja. Ja, jag vet inte. Nej, du vet inte mycket du. Nej. Ett pressmeddelande från Ryska federationens utrikesministerium säger att ryska sanktioner har blivit en oundviklig konsekvens av den extrema rysofobiska kursen som den amerikanska administrationen har tagit. Utrikespolitiska avdelningen noterar att Ryssland inte vägrar att upprätthålla officiella relationer om det möter sina nationella intressen. Och det kan man väl säga så här, om ni vill sätta dit de här amerikanska staten och skattemyndigheten, så gör gärna det för oss. För det är ju så att säga, ligger ju i vårt intresse också där uppenbarligen. De här människorna har uppenbarligen någon form, vi känner igen dem från andra sammanhang än just att de har en massa pengar här gömda. Uppenbarligen verkar de vara en jävla lögn alltså, helt enkelt. Och sådana kanske man inte vill. Nej, men kanske inte, jag vet inte. Förhandla med eller prata med. Nej, men det kan vara så. Ja, det kan vara så. Ja, det ska i alla fall inte utesluta sådär liksom. Nej, det tycker jag inte. Nej, precis. Sen tycker jag när ryssarna säger att de här sanktionerna har blivit en oundviklig konsekvens. Ja. Kunde inte andra sidan räkna ut det då? Om de var oundvikliga. Om vi gör så här så kommer de säkert att sanktionera. Tänkte de att nej, men de kommer inte göra det, de vågar inte. Nej, de måste ha tänkt sig att vi har ingenting där som... Det kan ha varit så också. Ja, så kan ha varit. Ja. De visste helt enkelt. Det kom som en total överraskning. Mm. Helt enkelt, vad fan? Ja, man skulle nästan kunna säga att de såg det aldrig komma, men fan, de gjorde det. Alltså, de gjorde det. Du, Narendra Modi där. Mm. Han tycker ju liksom en massa saker nu. Han är ju... Han börjar ju snacka om olja också, dessutom. Jajamän. Ja. Och betala i... kinesiska pengar, va? Ja, om det var det eller sina egna inte dollar i alla fall, det är själva huvudsaken. Det var det som var poängen. Liksom. Ja, och han är liksom hårt på Putins sida, han har ju köpt 400 system också. Ja, visst, och då ska man också komma ihåg att Donald Trump åkte ju dit och hälsade på. Och det var jävla det var fotbollsstad, men vi har ju folk jubla och tjoa och kimma. Det var nästan som när vi kom på föreläsningen. Ja, det var lite åt det hållet faktiskt. Faktiskt. Ja, vi har aldrig haft sån där stor jävla kö utanför. Nej, det har vi aldrig haft. Det blev en lång akademisk kvart, för det tog tid innan folk kom in. Ja, precis. Ja, ja. Fantastiskt trevligt. Ja, var det. Mm. Det där, men det där, han har, då har de rätt många emot sig då, Sverige och den djupa staten i USA. Eller har jag som jag sa innan, även om det bara är två liksom, är det Kina och Indien, så är det en fjärdedel av jordens befolkning. Indien har Ericsson anställda där. Ja, ett par och tre har jag hört. Mm. Eller om det var det inte, de hade säker. Flest människor anställda. Nej, men precis, alltså. Det kan vara så. Jaha. Och Vita huset alltså har lite problem det här med Saudi och ja, OPEC då överhuvudtaget alltså. Och det blir ju väldigt svårt det där. Och vad händer om det kommer ut att USA har en jävla massa onoterade, om man kallar det för det då, onoterade statsobligationer liggande och dräller? Ja, men eller hur? Alltså, det är ju liksom, det är svartpressen alltså, helt enkelt. Ja. Ja, det är ju för jävla konstigt alltså. Det är inte som det är sagt. Nej, det är ju inte det. Ja. Men det är ju inte konstigt när man förstår hur fan det fungerar och vad det är tänkt och hur det ska fungera. Det är inte det minsta konstigt. Ja, nej, det är lite speciellt får man nästan säga. Mm. Jag har ryska trupper i Ukraina. Ja, tog vi upp för 100 år sedan. Det var ju liksom, det ska vara ärligt att säga, det var ju liksom mer kuriöst då. Alltså. Mm. Det var inte liksom, det var inget syfte på något djupare så alltså, när jag tog upp den där. Nej, det var ju bara för att visa. Svenskarna har ett tag och så vi har liksom kopplingar här. Ja, liksom. Ja visst alltså. Men någon tog ju fasta på det. Ja, typ år 1782 tvingades runt 1000 svenskar att lämna estländska Dagö som då tillhörde Ryssland för att bosätta sig i Gammelby, gammal svensk by. Idag har byn vuxit ihop med tre tyska byar och bildar samhället Smivka med cirka 2000 invånare alltså.
Och det här har gått lite dåligt för dem. Det verkar tråkigt. Aha. Men inte... Och det här kriget där. Det var ju faktiskt då krig med Ryssland vid den här tiden ungefär. Mm. Runt 1800 där. Alltså. Det var det. Det stora gick inte så bra det där. Nej, det gick inte så bra. Mm. Det verkar konstigt alltså. Man verkar ambitionerna att hålla på att trixa med Ryssland. De verkar ha nästan sitta i genbanken. Ja, visst. Frågan, ja. Ryssland har väl alltid legat där det ligger. Ja, det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Ja. Och de har ju alltid haft de naturresurser de har. Så ja, precis alltså. Ja, ryska trupper har omringat svenskbyn då i Svenska Dagbladet. Jag vet det fan alltså. Ja, det är en rubrik för historieböckerna. Ja. Hade de andra länderna såna här små etableringar på något vis här i Sverige också någon gång? Är det bara Sverige som har varit ute och har sådana där grejer i Delaware och i... Ja, det verkar faktiskt så. Ja. Varför har ingen varit här och gjort sådana där saker? Nej, jag vet inte. Varför har vi inte i Chinatown i Stockholm till exempel? Eller... Nej, jag vet inte alltså. Eller, nej, det är konstigt det där alltså. Mycket, på hela taget. Ja... Vad ska vi säga om överhuvudtaget det här nätverket som är i USA? Det kommer ju liksom, det börjar ju bli lite fånigt helt enkelt. Ja, det har varit fånigt länge. Ja, det har varit liksom så. Alltså, men, det blir ju lite. I Danmark kommer man förbjuda rökning för en hel generation. De ska ha permanent omyndighetsförklaring alltså. Ja. Vad folk stoppar i sin kropp, det ska de... Det har staten tydligen att göra med. Det har de med att göra med, så. Ja. Man tänker ju att det kanske inte är så. Men, man kan ju tänka att det kanske inte är så. Meta och Facebook får GDPR-böter, 163 miljoner. Är det något annat än en gäspning egentligen nu i det här läget? Det är det ska väl lära dem. Nej, det är det som var precis... Ja, och USA påstår att Ryssland inte avancerat i Ukraina på 20 dagar. Jag vet inte fan. Alltså det... Ja, och jag menar det här. Ja, den stora ryska kolonnen som sedan invasionen började har inte avancerat utan befunnit sig utanför Kiev och befinner sig fortfarande. Ni gick upp i röken då? Ja, okej, det missar jag. Men det spelar ingen roll så. Var tanken någonsin att den skulle göra något annat än står där då? Jag vet inte om det ens finns. Nej, fine, fair enough. Så... Ja, nej, jag vet inte det. Det verkar bara liksom lite lätt larvigt alltså. Ja. Ja, som sagt, mycket yviga grejer finns det också. Det är mycket brus nu liksom, men det har luggat på signalen. Liksom. Ja, och amerikanerna vill naturligtvis från ena sidan då närma sig så mycket det går för att inte åka på den här... Ja, vad ska vi säga, brisaden som kommer när det smäller alltihopa. Mm. Och andra vill göra tvärtom. De vill helst inte stå med brissidan till när den... Nej. Det är som det är alltså. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Det är ju som sagt, det är en liten snäv yta vi rör oss på nu. Ja, alltså det är många inlägg och hej och ho, men det är inte många ämnen liksom. Ja. Det är petrodollarn, det är Ukraina, det är biolabben naturligtvis. Ja, Saudiarabien överväger att acceptera järn för... Ja, visst. Ja, oljan då. Ja, visst. Och så vidare. Det går ju liksom i ett nu bara. Och grunderna till det här, det är ju liksom... Ja. Det finns på föreläsningarna så. Det är ju lite sådant att dra det får man ju aldrig glömma. Allting utspelas hela tiden mot en klangbotten av ett skuldmättat valutafinansiellt system. Det får man inte heller glömma. Nej, som sagt. Och nu är de alltså sanktionerade då. Mm. Och vad kan det bli av det här, tror jag? Har de tagit upp det här i deklarationen? Har de inte tagit upp det i deklarationen? Vad kan man undra? Ja. Och det kommer ju att visa sig. Vad är det här för någonting? Finns det intresse? Finns det i deklarationen? Då kan man ju säga så här. Då finns det ju klara intressekonflikter istället. Och frågan är vilket som är värst. Mm. Ja. Mm. Ja, det ena är dåligt. Det andra är sämre liksom. Ja. Damned if you do, damned if you don't. Ja, men så. Ja, och då har vi gått så långt så vi har börjat komma in på
indianerna igen i Sundsvall. Ja. Ja, och det är ju liksom, det är ju ett projekt om dagen de kör där nu. Ja, ja, ja. Det är väl ju, ja. Och det lär ju hålla kommer på. En artikel om dagen. Ja, det lär ju hålla på. Så det... Jag tror väl det, va? Ja, precis. Ja, jag vet inte egentligen vad vi ska säga mer idag. Det är inte så där jättemycket att säga. Nej, det går ju bara det runt ju... på så vis. Ja, alltså. Ja. Ansvarsfriheten till för Börje Ekholm har vi tagit upp förut. Och det är inte så mycket att be för. De här. Han fick ju jättestora bonusutbetalningar. Och för att han har mutat ISIS då, det kanske inte var så jävla bra. Liksom. Det kunde man kanske ha räknat ut. Ja. Det känns som att den bonusen låg där av en anledning som inte var den man talade om helt enkelt. Kan vara så. Ja, sådär. Det kanske var och, att han skulle ha råd att betala alla skadestånd han får betala sen han är stämd i amerikanska domstolen. Ja, men typ sådär. Ja, hörru du. Vad har vi att tillägga då? Att ni ska ha ett stort jävla tack alltså från oss. Det är helt säkert. Helt jävla säkert. Och att vi har föreläsning i Lerum. På torsdag, ja. Ja, precis. Och, nej, nu gör jag. På fredag. Det blir hysteriskt med folk och vi ska spela in ett fredagsmys innan dess också. Ja, fredagen blir lite speciellt. Då har vi lite att göra. Det löser sig såklart. Ja, och ja, förra myset blev lite försenat här. Tekniken grälade helt kopiöst. Ja. Så det blir så ibland. Och, vi får väl se vad tekniken säger då. Men det löser sig. Så. Det kommer lösa sig på det viset. Och när ni ser det här så har det ju löst sig. Så det är bra. Ja, så är det ju uppenbarligen då. Ja. Med det får väl vi tacka härskapet för visat intresse och tillönska detsamma en trevlig pigla lördag och ta hand om varandra så syns vi på fredag. Senast på fredag. Gör vi. Okej. Trevlig kväll. Tack så mycket.